Hejsan svejsan, jag håller på att laga linser och håller på att bränna vid linser eller koka över linser. Jag ska göra lite persiskt ris lite senare idag, men om jag hinner, klockan är 4 nu, för klockan 6 ska jag sitta på Stadsteaterns lilla scen, nej lilla salong, men lilla scenens salong och se Tove Janssons Sommarboken. Jag fick en impuls, det är så här, jag behöver städa här hemma, så börjar jag städa här hemma. Jag har just duschat, det där för jag är rödögd. Och så inser jag plötsligt att det finns inget annat jag kan göra ikväll än att bara fortsätta städa. Och så bara så här, yes, du kan gå på teater, dumstrut. Så dumstruten köpte en biljett. Dumstruten ska också sätta sig på cykel, tänkte dumstruten, i snön. Men solen skiner, så att det blir ändå ett äventyr, någonting. Ja, nu ska jag fortsätta laga mat. Vi ses i nästa klipp. För alla er som undrar där ute i detta avlånga land, har han gjort klart sin mat? Ska han sätta sig på cykeln snart? Så svarar jag ja på båda. Så ut i snön jag går. Var är du, vår? Jag är poetisk. Vem visste det? Jag är ute i snön och ska sätta mig på en cykel. Häng med! Nu är jag på Sergels torg. Jag är lite senare än jag trodde jag skulle vara. Den föreställningen börjar om 40 minuter och jag ska bara slänga i mig någonting för att nu borde jag slänga i mig det jävla riset istället, eller hur? Jag gjorde linsris hemma. Jag vet inte längre vilken kanal jag pratar på. Det här är den svenska kanalen, så det måste vara teater. Jag tänker gå in snabbt i alla fall. Stockholm City Food Hall. Och jag vet att Zucalo kan man få sig någonting snabbt på. Prepositioner. Det där var riktigt gott. Jag åt en Green Dolores. Jag gillar fast food, så man kan äta fast när man liksom slipper vänta. Så man är... Vad var det där för svenska? Fast food, så man kan äta fast. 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 Ja, i alla fall. Förväntningar på kvällens föreställning. Jag hoppas på bra teater. Jag hoppas att... Jag gillar Tove Jansson. Jag har läst Sommarboken för väldigt länge sedan. Jag tror inte att jag fattade så mycket. Jag fattar fortfarande inte så mycket om sanningen ska fram. Men jag väntar med bra skådespeleri. Jag hoppas att det inte är... Jag hoppas att det inte liknar bara Astrid. Eller bara vara Astrid eller vad den heter. Jag hoppas att det inte är så många grepp. Jag hoppas att vi slipper greppen och koncentrerar oss på historien. Mer. Klockan är nu 37, det tog mig alltså 10 minuter, nej 20 minuter att äta det där. Är jag godissugen? Lite. Borde jag äta godis? Nej. Lyssnar jag på det? Ja, jag köper lite godis. Men vad är du? Duktig? Jag äter ingen godis. Jag ska fira när jag kommer hem med ett glas vin. Drag är överallt. Hit ska jag. Jag skulle nog säga så att jag tillhör de yngre. Jag läste också precis att det är en pjäs som handlar om döden. Och att våga leva och att våga dö. En del av oss har nog inte så långt kvar. Det lät hemskt. En del av oss har massa tid kvar. Så det här hände precis. Jag gick fram och frågade så här. Det låg massa kakor och sånt där. Så frågade jag så här. Är det något utav det här som är veganskt? Och lyckligtvis så var det inte det. För hade någonting varit veganskt hade jag känt att... Det måste jag köpa. Jag kan ju inte bara liksom fråga. Är något av det här veganskt? Ja, det är det. Bra där.
Eller hur? Nej, det hade jag behövt köpa det. Nu fanns det inget, så det blev inget. Föreställning av sommarboken på lilla scen. Vi börjar om ett par minuter och ni är välkomna in i salongen. Glöm inte att stänga av era mobiltelefoner innan vi börjar. Alternativt sätt dem på ljudlöst. Och det är förbjudet att fota och filma under föreställningens gång. Men det är roligt. Jag inser precis att jag inte har någon aning om var jag ska sitta. Jag bara köpte en biljett. Okej, rad 7. Oj, hjälp. Det är såna här klossar igen. Undrar om det är samma scenograf som bara var Astrid. Rad 7. Rad 7, plats 112. Foajépersonalen går och ser till att folk inte har ställt saker längst fram och på en rad här bak. Så jag tror att det kommer nog vara skådespelare som är ute och vankar i publiken. Är det inte konstigt? Jag har kollat nu. Det är inte samma regissör, det är inte samma scenograf som bara var Astrid. Och ändå har båda kommit upp med liksom typ samma scenografi. Den här är lite mer lättflyttad kanske. Precis, nu upptäckte jag att det är rör som hänger runt hela scenen. Jag trodde bara det var... antar att det kommer bankas i rören. Det kanske slås på trummor, som på de där lådorna. Var det paus? Det har gått en timme och nu är det paus. Och det är en charmig föreställning, men det är lite för mycket form och lite för lite substans, känner jag. Det är de här klossarna och det är väldigt mycket sound effects som de själva skapar och gör. Och de bygger med klossar och de har sig. Och det är så, det är nästan mer så att ja, jag tycker att det är tyngden ligger på sound effects och bygger med klossar. Så att själva berättelsen liksom försvinner, tycker jag. Och nu kommer folk från Socialdemokraterna och The Musical ut. Eller är det så att de kommer in? Ingen aning. Det är klara scenen. Vi är på lilla scenen vi är. Det är nästan så att jag nickar till ibland. Eller att jag liksom är lite sådär... Det är väldigt meditativt med ljuden. Men det blir väldigt liksom... Det blir nästan ett självändamål. Att man sitter och... Oh, de gör det där ljudet av det där. Och de använder det här för... Och nu låter det som vågor när de gör så där. Men det blir liksom mer att man är fascinerad av hur de skapar ljud och hur de bygger rum än själva berättelsen. Kära publik, pausen på lilla scenen är slut och ni är välkomna tillbaka in i salen. Glöm inte att stänga av mobiltelefonen innan du fortsätter. Alternativt sätta dem på ljudlöst. Och det är förbjudet att fota och filma under föreställningens gång. Välkomna!
Det här var en lång föreställning. Den var bra. Det var en sån här liten Kill Your Darlings föreställning tycker jag. Det blev lite för mycket fokus på ombyggnad och scenografi och ljud. Eller kanske det skulle varit en annan slags historia som berättades på det här sättet. Det blev lite sådär. Sen är det ju också ett gäng liksom noveller eller någonting. Så det har liksom ingen naturlig utveckling eller någonting som händer. Så efter ett tag i andra akten så vart jag ganska sömnig. Och kände liksom att nu kan det nog vara slut snart. Och det var inte det. Nu tänker jag sätta mig på cykeln och cykla hem. Och sen så tänker jag göra en liten live lite senare där jag pratar om mina intryck. Jag tyckte liksom om det här, men det var någonting. Tack för att du följde med på teater. Vi syns snart. God afton och hjärtligt. Idag tänkte jag prata om en föreställning som jag precis har varit på som heter Sommarbok. Den heter Sommarboken av Tove Jansson. Tydligen. Står med stora bokstäver. Tack för att du tittade. Du får jättegärna kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man med? Dela! Det gör att andra hittar och jag blir lite glad. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra och dåligt, så kommentera det här nedanför i kommentarerna. Så svarar jag lovar.